Du, vad var det för grundar som man... Åsby gård i vackra Sörmland. Tänk att det är vårt nya hem. Ja, vad har vi gjort? Hur ska det här sluta? Eller börja? Vi heter Jonas och Linda Schelén, en ölbryggare och en trädgårdsmästare. Häng med på vår livsresa. Från gårdens förfallna byggnader och mark till förvandlingen när vi gör den lika vacker som den en gång var. Varmt välkomna till Åsby gård. Hej och välkomna! Du behöver inte låta så formell, det här är våra kompisar som tittar. Ja. Många av er kompisar, alltså ni har stigit också i antal. Vi är över 1200 prenumeranter, det är fantastiskt! Ja, det är riktigt kul. Ja. Och det är ju faktiskt säsong 2 nu. Ja, det är det. Ja. Avsnitt 1 på säsong 2 av Åsby gård. Har det gått ett år? Det har gått ett år. Det här avsnittet ska vi också säga, är vi stolta över att vi har en sponsor. För det är Envel som sponsrar. Sponsor? Som att det är sponsor? Jaha, säger man. Nej, jag vet inte. Nej. Ja. Det är sponsrat av Envel i alla fall. Ja. Mm. Och Envel är ju ett företag som står för helhetslösningar när det kommer till smarta energilösningar. Ja, du gjorde det väldigt långt, men ja. De är totalleverantör av energilösningar kan man säga. Ja. Exakt, och vi kommer snart till varför just de ville vara med i det här avsnittet. Men först då, Jonas. Ja. Det är februari, lite slutet av februari, för ganska precis ett år sedan. Kommer du ihåg vad som hände då? Då sålde vi huset i Ursvik. Vi hade visningar på huset, ja. Det var nervöst, tyckte jag. Det var ju ganska stökigt period då, när kriget i Ukraina bröt samma ut. Samma dag som Putin gick in i Ukraina så hade vi visning. Det var taskig timing. Eller ganska bra timing kanske. Ja, i efterhand så där var det sista minuten. Men och varför tar jag upp det nu då? För nu är det dags igen. Ja, nu är det dags igen att sälja. Ja, inte Åsby. Nej, Åsby håller vi kvar. Det har vi inga planer på att sälja. Men vi har ju flera hus. Ja, vi har ett hus uppe i Vemdalen. Mm. Som blev klart för typ 2 år sedan. Vi har ju varken tid eller pengar faktiskt. Det här, vi måste ju få igång Åsby. Mm. Så vi är ju tvungna att sälja Vemdalen. Jag tycker det är lite sorgligt. Ja, det har suttit långt inne. För Vemdalen har verkligen varit ditt skötebarn kan man säga. Men så här är det med också... Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men för precis alltså typ första sista december förra året, alltså 2021, då bröt jag benet i skidbacken uppe i Vemdalen. Det var efter med på nyårsafton. Ja, det var på nyårsafton 2021. Jag vet inte om man skulle tagit det som ett tecken på hur att vi kanske skulle hoppat av Åsby redan innan. Nej, men alltså så att vi, det gjorde också att lite så här fick jag känna så här, åka skidor, jag kan inte riktigt åka skidor på samma höga nivå längre. Jag var ju med samma dumdrist igen. Jag var ju faktiskt uppe i Åre med mina tjejkompisar och åkte skidor. Premiär för första gången, det var en ganska stor grej att återigen få stå på skidor igen. Men det i sin tur var också, och så Jonas, du och jag, vi har inte varit uppe i Vemdalen på ett år. Nej. Så att det är också att vi hinner inte med det huset. Och dessutom, som jag har sagt till dig, det är att när vi väl är uppe i det huset, äger man ett hus, då finns det alltid saker att fixa på det. Ja, så det blev kanske inte riktigt den avkopplingen. Nej, åker vi härifrån för att ha semester i 1 eller 2 veckor, då vill vi ha semester, inte åka iväg och fixa på ett hus. Nej, men så här, vill ni köpa Vemdalen? Hör av er! Det ligger ute till försäljning just nu på Hemnet. Jättefint hus är det. Alltså det är så fint, det ligger Skin Scout på Klockarfjället. Ja, nu har vi gjort reklam för det. Nu har vi gjort reklam för det, ska vi se vad vi ska prata mer om. Du, jo, vi sa ju att det här avsnittet är sponsrat utav Envel. Och Envel är alltså leverantör utav, vi har börjat med bergvärme. Men de har ju också laddare till elbil. Vi har ju en elbil numera som behöver laddas. Och solceller har vi funderat på, men det är väl i alla fall ingår i den längre planen. Ja. För det är nog ganska smart. Men
apropå längre plan, det här med bergvärme. Ni som har tittat på, jag tror det var förra avsnittet eller förra avsnittet, ni vet att vi har haft det ganska kallt här inne. Ja, usch. Ja, men alltså det är inte sant. 8 grader hade vi. Ja, det var när det var riktigt, när källknäpparna i december, ja. Då var det riktigt kallt. Och vi fick en elräkning ändå som var lika hög som en månadslön. Ja, helt galet. Ja, så att det här med att få en installation av bergvärme, det ligger ganska högt prioriterat. Så vi satte oss i kö någon gång i maj, tror jag vi hade en väl här första gången. Ja, vi bokade det i maj, men det har ju med att det är inte bara vi som vill ha bergvärme och luftvattenvärmepumpar så här års. Så att det har tagit, ja, han visste, de kunde inte ens säga något datum när de skulle kunna installera. Men så bara helt plötsligt hörde de av sig. Helt plötsligt så hörde de av sig och bara, nu vill ni ha den, så har vi fått hem nu på hyllan i lager så att vi kommer om typ 5 dagar eller någonting. Det var ju panik blev det. Ja, och pannrummet då var ju ganska dåligt skick. Det har ju brunnit där nere så att det är ju alltså sot precis överallt. Ja. Jag har ju... Ja, vet ni vad, ni kan titta på det för vi har ju filmer på det här. Ja, här är en dörr som är gjort ren. Den lilla glada gubben syns faktiskt fortfarande lite igenom. Vi ser här då, ganska mörkt, men vi kan se lite före och efter. Här har vi en vägg. Ganska svart. Ska vi se hur det funkar med målarsoda på det. Här är alltså det vi ska försöka fixa i helgen. De här grejerna ska ut. Tvättmaskin ska ut. Pannan ska ut då när de andra kommer. Det är väldigt mycket rör och det är väldigt, väldigt svart i taket. Toastolen ska vi väl också ta bort. Kanske bra att ha en extra mugg, men ja. Vi får, den ryker nog. Ja, så det här är lite förebilder. Ja, lite det, att skura. Ja, men alltså det är sot i taket, det är sot på väggar. Men du, det var en ganska stor skillnad när vi väl började att göra rent. Det har vi också filmer på. Det här är ännu ett sånt där äntligen ögonblick. Sotet försvinner. Men eller hur? Det var väl ganska bra att lägga på först, va? Var det inte det? Här har vi bort. Det var väldigt här. Nu är det många, många hantverkare här. Oj, var det bara svinn där ner? Jag blev ombedd att även gå ner och titta. Tänk om vi får ordning på den här källan. Oj, oj, oj! Och taket! Ha, vad stort det var här nere. Va? Ja, snart får vi... Wow! Gör vi ordning här. Ja, varsågod. Alltså, vilken skillnad här nere. Ja, vad skulle det skillnad? Det var, men alltså, jag tycker att det var så... det kändes så här när man skrubbade och sen tvättade man. Så känner du vad då? Nej, jag kände att det var... men, så här, nej, men det känns tillfredsställande, ska jag säga att det var. Så att det var lite förlösande att få se hur, hur allt sot bara rann iväg. Det har ju alltså varit sot sedan typ 50 år tillbaka, eller? Jag vet inte riktigt när det brann där nere. Det var han Werner, trädgårdsmästaren, som berättade. Jag kommer inte om det var på 70-talet. Nej. Jag vet faktiskt inte, men det har varit väldigt länge i alla fall. Och sen var det dags att måla. Och som alltid så Jonas, han röstar på... Vitt.
Och Linda, hon röstar på... Gredelint. Nej, jag röstar på beige. Ockra, grönt, färg. Inte skrikande färger, men husets färger. Ja, men det är ett pannrum, Linda. Ja, det är ett pannrum. Där det är mörkt och trångt. Det är bättre att ha en ljus färg så känns det i alla fall lite ljusare och fräschare. Ja, vi kan ju se. Vi hade lite diskussioner kring det här. Vad landade det i då? Ja, Jonas. Vad landade det i? Det såg, det, vi har filmat vad det landar i. Ska vi se, nu har Jonas börjat måla. Oj, nu är det nymålat här. Det där kanske vi får vara lite tysta om. Det landade i att du fick som du ville. Ja. Ja. Alltså man får ju, det har vi ju sagt ända från början. Vi måste ju liksom ge och ta och man kan inte hålla på. För det, och vissa ställen är jag väldigt mån om att det blir de färgerna som jag tycker att huset ber om. Och andra ställen som källaren. Ja, du har fått bestämt hela huset och jag får beställa i pannrummet. Ja. Du tycker att det varit fint ju. Ja. Det var i alla fall varit väldigt mycket diskussioner kring färgerna. Men du, och sen så satte de igång och borra. Mm. Du vaknade typ av... Ja, de kom så jäkla tidigt. Oh. Jag började borra så att jag vaknade av... Nej, jag vaknade inte av att de borrade, men jag vaknade av att han stod utanför och ringde på dörren. Ja, och jag var inte ens här. Mm. Så när jag kommer hit, då har de redan satt igång. Jag blev lite chockad över, för det var, blev ganska stökigt i trädgården. Ja, de hade ju den borrmaskinen, om man kan kalla det för det. Det är liksom som går på band. Som... Vad var det här ljusa som kom upp? Stenmjöl? Ja, i början. De borrar först. Ja, vi har väl en filmsnutt på det? Ja, men vi kan titta på den när jag kom tillbaks till gården och såg. Det är mitten på januari och vi har haft en riktigt kall november och december. Ja, där det mesta frös. Även vatten frös, vi frös, alla frös. Men nu så ska vi få värme i huset. För nu borras det till bergvärme. Åh, det är så efterlängtat. Men gud vad det ser ut här. Herre jösses. Jaha. Okej, okay. Det är lite som det där uttrycket. Vill man vara fin får man lida pin. Mm. Ja, här blir hålet i alla fall. Det är tur att de inte la hålet i min planerade gång här. Jag var inte hemma när de kom hit. Så att jag har inte kunnat styra. Men sen är frågan om jag hade kunnat styra så mycket ändå. Över vart det där borrhålet placerades. Är det ju sten... Mjöl, när bär de borrar berg. För det är berg första metrarna. Alltså. De borrar ju djupt, 250 meter. Nej, jag tror det var 280 meter till och med. Ja, det är 250. Aha. Jag är ganska säker på det. Aha. Jag fick något dokument om det. Jaha, jag har inte att sett de skulle borra 250. Men du, det var något saltlager. Ja, här i området så är det tydligen vid 80 meter så är det något saltlager. Så att man får inte ha en dricksbrunn i närheten av det här borrhålet. För då har man liksom förstört så det kommer salt ute i... grundvatten, precis runt omkring. Ja. Och förutom att vi då rensade och städade, eller förutom att vi städade och tvättade och målade, så rensade vi också, det var gamla, vad var det, gamla skafferiburkar där nere? Ja, konservburkar. Med, sotiga de med, så de så måste, de måste vara gamla. De var inlagda grönsaker av olika slag. Lite så svårt att avgöra vad det var för någonting. Men, smakar du? Nej, jag smakar inte, men jag öppnar dem och luktar. Och det luktar, det är fräsch. Konserverade grejer som är hur gamla som helst. Nej,
Det måste ju vara... Ja, hur gammalt det är. Ett antal år. Men som sagt var det inte illa. Så det kanske är dumt att hälla ut det där. Tänk om zombieapokalypsen kommer, då har vi ingenting. Grisarna fick det. Aha, grisarna fick det. De gillade det, så att det var nog inget fel på det. Nej, jag har sett att de står och går och bökar och stökar där nere, så att de är vid liv. Ja, men lite spännande vad man hittar. Men nu är det massa annat ordning också. Förutom med att vi hittade inlagda burkar som vi gav innehåll till grisarna, så har vi också börjat rulla in halm till hästarna. Det gillar de. Alltså, de älskar halmen, och speciellt Toras... Hur kul kan det vara? Jag vet inte, det kliar jätteskönt att stå. Ja, vi var tvungna att filma när vi rullade in den. Med Randis. Jag är jätteglad. Där som... Hon har kliat. Ja, var det skönt? Ja, ny bal till hästarna. Ja, de blev glada. De blev glada. Mm. Och när vi ändå är där nere bland hästarna och i hagen, så jag började få lite problem med att få in hästarna i stallet. Därför att det blev som, när vi har lagt på all grus, så har det blivit som en avrinning ner. Och allt som lite har blivit som en backe ner. Ja, och då det kommer väldigt mycket vatten. Mm. Och hästarna, de vill inte gå igenom vatten för att komma upp till stallet. Så de bara, nej, vi kommer inte in. Så då förstod jag det som att man kanske behöver dika ur. Mm. Och det gjorde jag. Kolla. Alltså jag kan säga så här, att det är först när man får praktisera kunskaper som alla pratar om teoretiskt. Man ska göra diken. Så man bara bla bla bla, diken. Oh, ja, det funkar väl ändå. Och sen helt plötsligt så inser jag så här, det är en massa vatten här. Jag kanske skulle gräva ett dike. Och nu har jag gjort det för att leda bort vattnet. Allt vattnet kommer ju liksom från stallet och så rinner det ner så här på den här väldränerade grusbädden. Men det gör att här får vi en ler. Alltså det blir verkligen så här lera. Och hästarna, de vill inte komma in på kvällarna, för de vill inte passera genom lervällingen. Och det fattar jag. De riskerar väl typ att fastna i det. Så nu är det lite plusgrader och jag har precis varit fodrat. Jag håller ändå på att städa i huset. Eller egentligen håller jag på att plocka ner hjulen. Men så hamnar jag vid att städa ur hela under trappan där vi har målargrejer. Och sen ska jag bort och fodra hästarna. Och då hamnar jag i att dika ur. Så här. Alltså det är fantastiskt. Ja, vilken grej det här med dike är. Jag har lett bort... Alltså jag har lett bort så mycket vatten och det bara fortsätter och rinner. Då fick jag en sån här... Jag stoppade mig faktiskt, för jag började att gräva ytterligare ett dike där. För jag tänkte att jag kan leda bort vattnet där också. Men så bromsade jag mig. Och så tänkte jag så här. Bara jag tar tillvara vattnet som kommer rinnande här uppifrån och leder bort det. Så får det här nu bara torka. Jag tror på det. Och jag tror på en extremspade, speciellt när man har med kärle att göra. Den är grym den här, ser ni så många hack den har? Men okej, vattnet leds nu bort. Vi kan ta lite klippbilder på och se hur det ser ut. Så ska vi köra iväg nu till Västerås blir det faktiskt. Nu ska jag ta mig undan här. Här ligger det nog delar av en grund, Peter. Du, vad var det för grundar som man... Ah! Jävlar, det var helt... Oh! Det var el, jag trodde inte det skulle vara så stark el. Ah! Fan, man är smidig. Oh. Jag trodde inte att det var så stark el. Och så hade jag så mycket kläder på mig, så jag tänkte, det går ju inte igenom. Och så precis när jag nästan hade tagit mig igenom, då fick jag den här jädran stöken. Det här fick ingen film på, va? Jo, det var visst med här. Ja, det var med. Ja, okay. Det var med här. Ja, ja. En ordentlig stöt. Jag har också planterat lökar som jag inte hann sätta i trädgården i höstas.
Just det, det var säckvis med lökar. Ja, det var säckvis med lökar som inte kom ner. De kom så sent, fick de så levererat så sent. Och bara på dagar efter att de hade levererat, det var ju då vi fick så här 20 minus. Mm. Och så frös backen. Jag hade inte en chans att hinna med och få ner dem. Men då är man ju så tacksam över att man har ett växthus. Så att nu har jag satt alla lökar. Klaras alla lökarna? Jag har varit där och tittat. Ja. Och de har börjat gro och rota sig. Mm. Spännande. Inte alla lökar klarade det, men merparten har. Mm. Och du Jonas, du har också satt igång lite av dina intressen. Mm, du tänker på humlen? Ja, eller? Nu tänkte jag nog faktiskt på öl. Alltså, ja. Ja, jag har varit lite frustrerad över att jag inte har fått brygga någon öl. Så jag gjorde en liten snabbbryggning. Mm. En liten fusköl, eller kanske en genvägsöl. Aha. Passar ju dig. Det passar mig jättebra. Ja. Mm. Så det, jag bryggde på maltextrakt. Ja. Ja, jag har inte fått brygga öl på länge, så jag gör en liten fusköl, eller fusk och fusk. Det blir riktig öl, men det är med maltextrakt, vilket går mycket, mycket, mycket fortare. Så det här gör man på någon timme. En vanlig ölbryggning tar 6-8 timmar, så att, det är en liten genväg, sånt som min fru gillar. Men nu blir det öl i alla fall här på Åsby. Det tycker jag är roligt. Här har vi vörten som kokar. Det ska bli öl så småningom. Här har vi humle som vi stoppar i under koket. Nu är det, jag har hällt i lite grann redan. Resten ska i slutet på koket. Vi har lite jäst. Och här har vi jäskärlet som jag förbereder med lite desinfektionsmedel. Det är det som är gult. Det är inte öl det där, utan det är rengöringsmedel. Och sen har vi en kylspiral som ligger här och väntar som vi ska använda. När vi slutar koka så ska man kyla ner ölen fort. Och då använder jag den där. Och sen häller jag den på jäskärlet och häller på jästen. Och sen så får du jäsa i ett par veckor. Och sen så har vi lite öl. Vi får väl filma när vi gör en provsmakning på den. Jag tror att Jonas också håller på och brygger god öl att ha i saunan. Ja, det måste vi ha. Ja, det måste vi ha. För det, vi kan ju ta det, men det är någonting som är på gång nämligen till dig. Men det kan en liten cliffhanger. Ja, nästa avsnitt kanske man får se lite vad som händer här uppe. Jag har också gjort, fast jag har kanske ingen film på det, kanske vi kan filma. Jag har ju faktiskt gjort mjöd. Jaha. På vår egna honung. Jaha, det har du inte. Jo, då har vi, det är det som står och bubblar inne i. Ja, då vet jag. Vet du vad, jag tror att ni kommer se den här lilla bubblande kärlet. Kärlet, ja. När, jag har ju beställt tapeter. Ja. Jag läste inte det finstilt. Nej. Det är svårt att skilja på meter och rullar, har jag förstått. Ja, just det. Ja, precis. Men vi får se. Allt här på Åsby har liksom en förmåga att hända samtidigt. Jag vet inte, men det är liksom som att energierna känner av att nu är det full aktivitet på Åsby. Då drar vi dit och gör ännu mer full aktivitet. Så att nu har vi ju precis då flyttat ut julen. Och när vi då flyttade ut julen så fick vi reda på i all hast, alltså för en knappt ett par dagar sedan, att vi kommer få en bergvärmepump. Vi har alltså väntat på bergvärmepumpen i... Nej, men det är sen i juni tror jag, maj tror jag vi hade första liksom mötet med de som ska installera bergvärmepumpen. Och sen så har det inte varit några pumpar och så helt plötsligt, på mindre än en vecka så fick vi reda på att nu är pumpen här. Så då var vi tvungna att röja ut hela källaren och det har ju brunnit i källaren så att det var ganska mycket sot. Och sen när vi har väl gjort det... Så kom vi fram till att vi var ju tvungna också att röja ut hjulen. Och det gör man inte i en all hast, inte. Nej. Den bygger upp hjulen under ett par månader och lika lång tid tar det att plocka ner den nästan. Jag är lite svettig. Oh. För sen får jag leveranser. Oh, jag har fått tapeten in till tv-rummet. Eller så här, tv-rummet. Tapeten in till vårt matrum. Jag ska hänga med in och kolla på tapeten. Solen skiner så vackert in här. Går vi in här. Det här ska alltså bli matsal. Men just nu är det ju sovrum. Är det. Men det ska bli matsal. Här står tapeten. Jag blev lite förvånad.
Alltså jag blev jätteförvånad. För jag har ju alltså beställt tapet. Och då klickade jag i att jag skulle ha 5 rullar. För det hade jag räknat på att det är vad det går åt här. Det var bara det att rullarna kom i den här modellen. Jag har aldrig varit med om det här. Det är alltså en jättebred tapet. Jag ska ändra kameran så ska ni få se. Så här är den. Voila. Kolla, kolla. Vi har ju liksom hjortar här ute. Och då tänkte jag att vi kan ju bjuda in dem på som gäster på middag. Så att den här tapeten blir det här inne på väggarna. Fast inte hela, det kommer bli som en panel liksom. Och där ovanför. Och sen blir det panel, där ovanför blir det tapet och så panel under. Men om ni fattar grejen, om jag går iväg här nu så kommer ni se att färgerna här inne i köket stämmer överens med färgerna i tapeten. Men hur gör man nu detta? Ska jag skära här eller? Vad har jag gjort? Jag vet inte om jag ens vågar fråga Jonas om hjälp. För att Jonas, han tycker inte om mönstrade tapeter. Men den är ju väldigt vacker, tapeten. Ja. Jo, den är så här, skillnaden mellan dig och mig, vet du vad det är, Jonas? Nej. Att du har inte den där visuella förmågan att se innan det är klart. Och då är det har jag visst det. Det måste, vi tycker lite olika. Du, som jag berättade, du vill ha såna här tapeter. Det vill inte jag. Men visst, jag erkänner, du är bättre på färger och inredning och sånt. Absolut. Mm. Men vi tycker inte riktigt likadant. Nej. Jag brukar säga, eller jag har sagt förut i alla fall, att jag är mer så här inredningsstil, är lite mer sjukhusmiljö. Ja, typ obduktionssal, det tycker jag är ganska så. Nej, men alltså, ja, och det förstår ni att det är tur att han har konstnären som du kan bli hårda diskussioner ibland. Ja, men vi har ju lärt oss hur vi ska förhandla med varandra. Det vet jag inte, alltid jag som förlorar. Nej då. Men du, det här med tapet i alla fall, det är fortsättning, följer på det. Hur jag löste det här med att jag har fått fel mängd och allt så. Och någonting också som kommer vara i nästa avsnitt, det är också fortsättning följer på våran bergvärmeinstallation. Yes. För då kommer nämligen pumpen levereras och Envel kommer hit och sköter hela installationen. Det ser vi fram emot. Ja. Det är skönt fullt och värme. Ja, det är det. Ja. Så tills dess hörni, titta gärna på våra tidigare avsnitt som finns också. Följ oss på Instagram och börja prenumerera. Och kommentera gärna. Kommentera, det är faktiskt jättekul när folk skriver. Och ja. Det blir lite mer personligt då. Det blir det. Så vi säger hej då! Och på återseende. Ja, på återseende. Hej då! Hej då!